Vänster. Vänster, ja. Han pekar åt vänster, så det får bli vänster. Jag knackar, Johansson. Det var ju ändå bara en spejare. Ja du Johansson. Nu har vi spelat här i 3 timmar. Och jag måste säga att du sköter det bra för att vara första gången. Vadan denna framgång? Det vet jag inte, Akgrip. Det kanske har någonting med peruken att göra. Hur länge får man spela spelet? Hur länge? Det vet jag inte. Då kollar vi väl reglerna då. Två timmar då, Grip. 2 timmar. Var inte löjlig också. Under alla mina år av strategospelande så har jag aldrig hört talas om någon tidsgräns. Men sätt dig själv då. I svart på vitt. Reglerna är sådana. Jag måste gå och hämta ett paket nu. Farväl. Vi ses snart. Jag hade vunnit.